Ja, Lasse Wibe, nu är försäsongen över. Allsvensk premiär på söndag. Är det äntligen? Ja, exakt. Ja, det ska bli jättekul. Det har man väntat på ett tag. Ja, några månader, 4-5 månader känns det som. Och det är jobbigt och man har tränat mycket och sådär. Ja, nu är äntligen. Nu ska vi ut och köra. Hur känner du det har varit just med försäsongen? Många nya spelare in i truppen och så vidare. Hur har de kommit in? Ja, exakt. Jag har haft mycket att göra faktiskt. Både fysiskt och men framförallt med nya spelare och sådär. Så på så sätt har det väl varit bra att vi har haft en så pass lång period där vi kunnat spela in de flesta gubbarna ganska bra. Jag tycker att det känns stabilt. Sen ska vi inte glömma bort att vi fortfarande inte har spelat. Så det är jättemånga matcher. Framförallt med Thomas och Thomas som kom in lite sent. Och Ankesen var väl inte med hela vägen heller. Så att man får inte räkna med att vi bara går utifrån första dagen liksom och kör alla. Utan det känns stabilt, men vi får ju se hur det går när vi väl möter lite motstånd som gör det jobbigt för oss. Som du säger, mycket nytt. Vad känner du speciellt det ni behöver fortsätta att slipa på så att säga? Men de här små relationerna på plan, det kan vara något instick mellan jag och Ankesen eller Boman till exempel. Kan vara i backlinjen hur man ska falla eller pressa eller vad man ska göra, liksom samhandling. De här små relationerna, det är det som måste sitta på något sätt. Ja, i stort sett sitter ju det stora bilden liksom 4-4-2 och sådär. Det har ju alla fattat och har ganska bra koll på. Men de här små sakerna som avgör matcher, det är de som ska sitta där.